Veckans tema har alltså varit metoo ett år senare. och Vi har försökt att vända och vrida och ta reda på har det hänt några djupgående förändringar efter det här enorma, de många och enorma uppropen som var för ett år sedan? Har attityder förändrats? Har arbetsplatser förändrat sina rutiner? Det finns många föreställningar. En av de personer som förknippas med och som många kopplar ihop med MeToo och som har varit modig och, går, och berätta om sina, går ut och berätta om sina upplevelser är Cissy Valin Välkommen hit. Tack Malou. Äntligen är du här. Ja, nu fick jag, nu fick jag vara här. Det nu fick du vara här. Mm. Jag tänkte att vi skulle börja med så att inte det ligger i vägen för vårt mycket viktigare samtal tycker jag. Och säga till mina tittare som kanske inte vet eh, så mycket vad det handlar om det vet jag inte, och dina följare. Mm där Det har sett ut som att du inte har varit välkommen hit. Och Då säger jag till dig bara att du har hela tiden varit välkommen hit. Att vi inte hade bokat in dig tidigare i veckan berodde på att vi har väntat på ett besked om det skulle vara så att det blev ett åtal eller ett inte åtal kring grovt förtal. För det tyckte jag hade varit viktigt att du hade fått komma och kommentera. Mm. Men Nu är jag jätteglad att du är här. Jag är jätteglad att vara här också. Ja. Det är, vi nu kan vi har det olika uppfattningar om hur det var, men det, vi, vi, jag är här nu. och och det känns... Ja, ja och Du har aldrig, alltid varit välkommen hit. Ja. Nej, Det är mm. inte så jag uppfattat det. Då tar vi den också. Så inte den vidare. I våras var du inbjuden till ett föräldrafika. Mm. Vi bokade av dig och du blev upprörd över det. Mm. Samtidigt så kom det eh, en nyhet om att, att det skulle eventuellt väckas åtal mot dig, och, eller en polisutredning skulle starta startas mm. då tyckte jag att man blandade ihop att prata om barnuppfostran och barnmat. och det. Och därför ja, jag, jag förstår stav. det, men, men mitt perspektiv är ju att när jag blir avbokad från mycket, alltså från ja, det intervjuer, från program som jag har gjort ställs in, min medverkan här till exempel när, mm. när det plötsligt blir en väldigt stor beröringsskräck. Mm. Och det händer ju väldigt sällan män. Vi har sett Otaliga män mm. få sitta och vara med i massa olika sammanhang som är dömda för grova brott. till exempel. Men jag blir behandlad som brottsling fast jag inte ens är dömd. Jag ringde upp dig, och då hade inte allt det andra hänt. Och jag ringde upp. Men vi kan vi, ska vi lägga det? Vi lägger det bakom oss. Absolut. Och så pratar vi om... Jag är jättetacksam för att jag var här. Ja, och Jag är glad absolut. att du är här, för du är en viktig person i det här Om man ska titta på det här året. som har varit. Och då undrar jag bara, Hur har till att börja med det här året varit för dig? Väldigt omtumlande. Eh, fruktansvärt, på många sätt. Eh, jätte, jättebra på det sättet att jag har kunnat lätta vad jag har varit med om och det har haft ett otroligt högt pris. som jag tror många vet nu- Men, alla de kvinnor och flickor som har avsett mig och också vågar berätta. Så det finns ju en jättestor vinst i det. Men personligen så har det varit fruktansvärt. Jag kan börja med att gratulera dig till att du precis har fått barn, mm. ditt andra barn. Mm. Så att mitt i allt det här så har du varit gravid och fått barn. Ja, förlåt. Ja, precis. Mm. Det är ju det är, det är väldigt mycket känslor. Mm. Och jag vill inte sitta och ömka. Men att man som nyförlöst ska behöva bli åtalad Att sitta hos polisen när man, är, när man har en bebis som är två veckor gammal och blir behandlad som en brottsling bara för att man har berättat om en våldtäkt man har varit med om är inte humant. tycker jag. Och Det mm. säger någonting om det samhälle vi har. Mm. Vi får säga, då så som är viktigt att säga i, i ett sånt här sammanhang att den person vi talar om är inte dömd och, och, och utredningen, polisutredningen lades ner. Men nu är det istället så att fokus har riktats mot dig. Eh, hur, hur har... Har du någon gång funderat över just det här att du bestämde dig för att gå ut med namn och bild? För att Det är ju ett stort steg. Vi ja. hade ju här till exempel igår. Och Där mm. var det ju enormt många, över 800 kvinnor, som berättade anonymt. Mm. Det var ju kraften i att det var så många. Mm. Men du har gjort det med din egen person. Ja, och jag, har ju, så här, jag har blivit våldtagen, jag har, berättat, jag har anmält det. Det skrevs av eh, i brist på bevis. som Nästan alla sexualbrottsmål blir avskrivna, eller leder inte till något åtal. Eh, sen har jag då, eh, blivit anmält för grovt förtal eh, för att jag har använt min yttrandefrihet och berättat om min historia och berättat om vem jag har anmält och också varnat för en farlig person. som jag anser. Och Sen tycker svenska rättsväsendet att, det är, värt att lägga energi på. det är värt att lägga skattepengar på och utreda mig som en brottsling när sexualbrott läggs ner på löpande band. hela tiden. Jag tycker inte att vi har ett rättssystem. Vi har ett felsystem. Och I och med metoo har vi kunnat se är att fyra av fem svenska kvinnor uppger att de har varit mm. utsatta för något form av sexuellt övergrepp. 97 procent av förövarna är män. Och så pratar folk om att metoo har gått för mm. långt. Ja, men det är ju det, är sexuell, det, det sexuella liksom förtrycket och, som har gått för långt. Um, Samtidigt hade en advokat här i veckan som sa att hennes uppfattning är, och, den, och det är väldigt viktigt så att det kommer fram att, att kvinnor ska anmäla, för det, det är inte så att alla våldtäktsmål eh, läggs ner nej, eller kom, Nej och absolut. inte vidare. Utan, och vi såg i måndag så kom det en dom som, en ju dom som viktig är viktig mot den så kallade kulturprofilen. Men den tror faktiskt inte jag hade kommit utan MeToo. Jag tror inte nej. att domen hade blivit av. För jag tror rättsväsendet också har fått en press på sig nu på ett mm. annat sätt. Tror du att, för det är ju det som jag tycker är viktigt att se. Om man tittar på kraften i MeToo. Tror du att saker har förändrats i grunden? Attityder? Det tror jag. Mm. Men jag tror att vi har skrapat på ytan. För mm. Nu pratas det i, i krönikor och ledartexter och så där om att ja, de här stackars männen ungefär, och de blir av med jobbet och vi kan inte ha en lynchmobb. Det är en liten, liten liten andel svenska män i mediekultursfären som har blivit av med sina prestigefyllda, jättevälbetalda uppdrag för att deras arbetsgivare inte har förtroende men för dem. Tycker du inte dem? att rösterna har varit enormt många röster från kvinnor också? som har... Jo, fått... jag, jag, jag måste bara säga att så här, ja. jag tycker, det speglar inte... Man kan inte säga att vi har fått att det har gått för långt eller att det på något sätt har eh, drabbat oskyldiga. För det är, så otroligt få som har och det är så otroligt få som har förlorat sina jobb. De allra flesta förövare går ju fortfarande fria. Och Kvinnor och barn som blir utsatta får aldrig någon upprättelse. Men absolut, metoo har ju förändrat en attityd. Man pratar mer om de här frågorna. man mm. lyfter frågorna. Och vad jag än går nu... När jag sitter här, därför jag gråter. För jag, är så... jag är berörd också, för att det finns en styrka i det. Mm. Jag är ledsen som fasen, liksom, men jag är också väldigt... Jag är rörd av den kvinnokraften och det mm. systerskapet som finns just nu. Det Vad kommer är det fram. för berättelse? För, eh, du är ju ett känt ansikte men det finns ju också väldigt, väldigt många som lever runt om i Sverige som aldrig har vågat berätta för någon. Nej, och som nu kanske vågar berätta utan att känna att det finns skam i den här berättelsen. Jag får mejl från 75-åriga kvinnor som har berättat för första gången kanske för mig och någon mer. som de inte ens... Ibland är det lättare att prata med någon man inte känner mm. som har varit utsatta för 50 år sedan. Mm. och som nu i för ett år sedan och med metoo har insett att just det, jag, jag var med om ett övergrepp. Mm. Det här hände mig. Och det som Katarina Wenstam säger. Alla känner en våldtagen eller någon som har varit utsatt för sexualbrott. Ingen känner en förövare. Mm. Är det verkligen så, eller är det så att det har varit en stor, tyst, stigande massa också som har vetat och sett saker som har hänt på firmafester och överallt, som inte har gått fram och sagt Hallå där, det där är inte okej. Okay. Ja, absolut. Det finns en mm. jättestor tyst massa och det finns en tystnadskultur som vi måste bryta, mm. för den är livsfarlig. Det, och jag vill inte, det är dubbelt för mig just nu. för mm. Jag vet ju att människor som följer mig och tittar på det här, och så här ser vad som händer mig... Att man blir anmäld för förtal. Man kan hamna i en rätt, jag kan få betala skadestånd till min våldtäktsman. Alltså, det är ju upp- och uppochnedvända världen tycker ju många, inklusive jag. Eh, men jag vill ändå skänka hopp och säga att trots att det har varit ett pissigt år, för mig på det sättet så har jag känt mig otroligt stöttad. Av många. Mm. Och det ser man ju att du har ett enormt stöd. Men Du Absolut. sa när vi satte oss ner att det här är ju du van vid att man, det finns väldigt mycket starka känslor ja. på nätet. Kan du känna att man inte heller vet vart det kan ta vägen? Att det det finns en kraft i det som... Inte ens du kan styra. Det här, den, den revolutionen som pågår nu mm. är ju den fred, alltså en av de fredligaste revolutionerna. Det är framför allt kvinnor som ställer sig upp och är arga. Mm. Och visst, det är hårda ord på nätet och man är förbannad, men jag är övertygad om att det hade varit män som hade varit utsatta, 95 utsatta för... Alltså, de som blir utsatta är 95 kvinnor. Eh, då hade det varit upp om det var tvärtom, att det här var något som drabbade män i stor utsträckning. Hur, hur Så går det man... är ett väldigt, vi är arga men vi är väldigt fredliga och väldigt konstruktiva tycker jag generellt ändå. Du, vad är det konstruktiva för det tycker jag är viktigt? Man måste ju gå vidare, man kan inte bara stanna vid och Nej, vara det... arg och känslor. Vad, vad, vad ser du för tecken på att man ska gå vidare nu? Vad är nästa steg? Nästa steg tycker jag är att män, bra män, för det finns väldigt många mm. bra män ställer sig upp och backar oss kvinnor. Är det det som krävs nu? Det krävs. Mm. Det krävs att man också säger ifrån till sina manliga vänner, kollegor, sina brorsor när det drar sexistiska skämt. Man måste se hela den här strukturen. Mm. Jag får mejl varje vecka av unga killar som kallar mig hora, till exempel. Mm. Då skickar jag alltid det till deras föräldrar. Om jag, vet vilka, om jag kan få tag i föräldrarna så skickar jag alltid. Och de, blir ofta, de som svarar blir tacksamma och säger tack, jag ska ta det här snacket. Föräldrarna som svarar? Ja. Mm. Tyvärr så är det många som inte svarar, men jag ska ta det här snacket med min son. Mm. Det är inte okej. Okay. Mm. Jag ser inte att bara för att man kallar någon för hora så blir man en våldtäktsman, men hela den här strukturen hör ju ihop. Mm. Att vi kan inte det är ha ett att sånt här allt, för det har ju varit väldigt ja. mycket tystnad. Det har varit tystnad och det har varit att vi bara ska acceptera att bli klappade på rumpan eller ta ett dåligt skämt eller att någon är lite tölpig mot oss mm. och så omskrivs. Övergrepp omskrivs till tölpighet eller lite taffliga raggningsförsök. Och det är ju slut med det nu. Det är ju faktiskt mm. det. Kvinnor och flickor börjar säga ifrån. men vi måste också ha med oss männen på det tåget. med oss Du har sagt också att du har fått reaktioner som har nått fram till dig från andra delar av världen. Absolut. Tittar man nu på Sverige? och ser vad som händer, tycker du? ser Ja, och den eventuella rättegång som, som kommer hända mig då. där jag blir åtalad för förtal för att jag har berättat vad jag varit med om, det följs ju. Jag har ju fått mejl från amerikanska stora nyhetsbyråer. Och, de tycker det är jättekonstigt. De tycker mm. att så här, i Sverige... Det här hände ju i Iran, i, i Afghanistan. Eller liksom, Nu såg vi var det i Egypten där en kvinna blev fängslad för att hon hade berättat om vad hon hade varit med om, mm. sexuellt förtryck. Mm. Och i Sverige... Mm. Är, är det verkligen så? Det finns ett intresse, ett ljus. Nu har det ju varit så eh, att, eh, även att media att tidningar har fällts när det har varit namnpubliceringar. Mm. Det, det har inte varit så på nätet. men, men när det gäller tidningar- och gäller eh, opin, opinionsnämnd har mm. varit inblandad. Väldigt, även eh, min kanal och andra har fällts. För namnpubliceringar. Tror du att man hade kommit minst lika långt med effekten av, av den här metoo-rörelsen om man hade gjort som sån eh, tystnadtagning och bara allt fler hade samlats? Jag tror inte det. Vi har ju vi, vi har försökt innan. med ja. för några år sedan, Det var ju inte jag som initierade det, men mm. jag var med i det här som heter vi eh, Prata om det. Mm, just det. Och det blev ju inte alls lika stort. Det blev stort, men det det blev stort, men blir det här Ingen ställs till svars. Mm. Ingen vill ta på sig något ansvar. Mm. Ingen vill egentligen göra det som obekvämt. Mm. På riktigt. Jag säger inte att namngivning är rätt väg att gå alla gånger men i mitt fall, när det handlar om en person som jag anser har missbrukat sin makt och sin ställning och också och redan var en känd och mäktig person, som hade en stor plattform att svara mig på, då kände jag att det är rimligt att, att jag berättar vem den här personen är mm. och vad personen har gjort mot mig. Hur, hur ska du eh, gå vidare nu? För jag tänker att Du har också två små barn. Du... Eh, måste ju liksom fokusera på det livet också. Ja, det eh, och Du är också hela tiden ute på nätet och svarar ju väldigt många av de här människorna, hela tiden, som kvinnor framför allt. Jag försöker svara så mycket jag kan. Mm. Sen hinner man ju inte. Eh, man Kan du ibland känna att jag bara vill stänga av? Alltihopa? Ja, men det gör jag också. Det Det gör du? Mm. Ja. Mm. Det är Inte jämnt men, men ofta. Jag har en mm. jättebra familj och jättebra backning. Så, och, och ha småbarn är ju faktiskt också en skön Man får ja. en distans till vad som är viktigt. Så. Mm. Det här är jätteviktigt. Kampen är viktig, men familjen är viktigare. Mm. Du, eh, om man ska runda av det här... Metoo eh, ett år senare... Du är inte orolig för att, vi, att det bara blir just det här och sen så händer inget mer. så Återgår det till det gamla vanliga? strukturen. Att, tror att vi verkligen har Kommer att gå framåt nu i det här? Jag tror vi har skrapat på ytan men vi har samtidigt sått ett frö tillsammans mm. för någonting annat och det, det vittnar ju inte bara min mailbox och mm. mina sociala medier utan hela internet, liksom hela mm. nätet hela samhälls... Ja, man kan sitta och åka buss och tjuvhöra två äldre damer sitta och prata om MeToo mm. och hur viktigt det har varit för dem. Så att det har förändrat någonting. Men alla revolutioner kräver ju det är obekvämt. Det, mm. det tar tid. Mm. Det är två steg, ett steg fram och två steg mm. bak. Det är så det är. Mm. Men vi är på väg. Och vi har, som Eva Rösa har sagt i med mm. tystnadtagning, det finns ingen väg tillbaka in i det här mörkret. Nej. Så är det. Du, tack för att du kom hit. Tack. Välkommen tillbaka. Tack. <laughs> och eh, ta hand om eh, inte minst din lilla baby. Det ska jag Och så går vi vidare, för vi kommer inte att lämna det här ämnet förstås.